välkommen ut till SAS 17. Gangsterna vet du är tönt. Rycker gangsterna vet du är skämt. Så då försöka för den är inte lönt. Ni kan gå ner på hugg. Sida min f***a förvirras av er. För ni gör av mig chock. Hopp när hon och jag gör attack. Och när folk rycker så kan vi fly.